Amy. McDougall. Och så försöker man hitta in i mitten och gör man bra. Krus Johansen, vilken räddning Frida Axel. Spelvändning här kanske för hemmalaget. Toulouse försöker hitta vidare den där. Vajnicka som träff på den där pucken, men inte mycket mer än så. Här kanske det kan bli någonting. Men ingen farlighet den gången, Pritti Järvi. Andra perioden, Leksand till vänster i bild i de ljusa dräkterna. I boxplay mot ligans bästa powerplay i det röda Luleå. Det är Luleå till vänster i bild i mörka dräkter mot ett Leksand i vitt som bara är tre spelare på isen under de första sekunderna innan man får spela 5-4 i kommande minuten. Första respektive andra perioden. Vajnicka, hon har nästan gjort det på egen hand, skjutit 10 skott. För hon har varit skottglad idag, men får leta sig ner mot hörnet och Pejsova får lägga in den där pucken. En gång, två gånger, tre gånger. Pejsova, pucken är i mål. Men den går väl på skridskor på Vajnicka, men än så länge spelar inte det någon roll. Det är ledning Luleå 1-0. Raka bortamatchen med seger. Förlorade den första bortamatchen för Ålesund, där som har vunnit 3. Nu är man på väg att bryta den positiva sviten. När myklarna ytan öppnas igen och då är det Vajnicka. Vivi Vajnicka, 2-7 ikväll. Och sen får Luleå ut den där pucken. Luleå, de utökar till 19 raka segrar mot Leksand. 19 raka hem på matcher utan seger. Och 8:e raka segern för den här säsongen. Luleå som imponerar